Välkomna till Rapport som börjar med beskedet från statsminister Stefan Löfven under hans sommartal idag. Jag avgår som statsminister och ordförande för Socialdemokraterna var budskapet. Efterträdaren kommer utses under kongressen i november och då har Stefan Löfven varit statsminister i 7 år. I nästa års valrörelse så kommer Socialdemokraterna att ledas av någon annan än mig. Jag har meddelat partiets verkställande utskott och valberedningens ordförande att jag vill lämna uppdraget som partiordförande på partikongressen i november och därefter också att be om att bli entledigad som statsminister. Beskedet kom under ministerns sommartal i Åkersberga i Stockholm efter att ha pratat om bland annat välfärden, klimatet och gängkriminaliteten. Och därmed väntar nu en process för partiet att ta fram en ny partiledare. Och det har spekulerats i flera medier om både inrikesminister Mikael Damberg och finansminister Magdalena Andersson. Men vem det blir kvarstår att se. Stefan Löfven har varit partiordförande i 10 år och statsminister i 7. Men allting har ett slut. Och jag vill ge min efterträdare de allra bästa förutsättningarna. Det blir också tydligt då gentemot medborgarna över tid vem som kommer att vara Socialdemokraternas partiordförande och statsministerkandidat. Vi fortsätter inom politiken. Den 19 september är det val till Svenska kyrkan. Sverigedemokraterna har ju länge satsat på just kyrkovalet, men i flera församlingar i Skåne visade det sig att partiets valsedlar inte kommer att finnas. I förra riksdagsvalet fick Sverigedemokraterna i Sjöbo nästan 40% av rösterna. Om en månad är det kyrkoval. Men då kan Sjöboborna inte rösta på Sverigedemokraterna, för de har glömt att skicka in namnlistor. Vi hade ju faktiskt 20 kandidater som var villiga att ställa upp och som faktiskt tyckte att detta skulle bli väldigt roligt. Tyvärr så kan de inte göra det nu, lokalt. Här har tyvärr blivit en miss. Sverigedemokraterna kan inte svara på hur det kommer sig att namnlistorna inte skickats in i tid. Till skillnad från andra partier har Sverigedemokraterna bara ett ombud för hela landet som ska registrera alla kandidater till kyrkovalet. Nu ska partiet utreda vad som gått fel. Men det är inte bara i Sjöbo församling som Sverigedemokraterna glömt att skicka in namnlistor. Det handlar också om Lunds pastorat och Värby församling i Svedala. Det är drygt 50 000 röstberättigade skåningar som inte kommer kunna rösta på Sverigedemokraterna. Utrikes nu, det första svenska Herculesplanet har nu landat på Kabuls flygplats med soldater från specialförband på plats för att skydda såväl besättning som personal som arbetar med evakueringen. Det här meddelar utrikesminister Ann Linde nu i eftermiddag. Den senaste veckan har minst 20 personer dödats i oroligheterna på flygplatsen. Stormen Henry väntas slå till mot den amerikanska nordostkusten under dygnet. Och de 40 miljoner invånare som riskerar att drabbas har nu varnats för att stor förödelse kan väntas. Henry nedgraderades för några timmar sedan från orkan till tropisk storm. Men det hjälpte inte de tiotusentals konsertbesökarna i Central Park i staden New York, som igår tvingades lämna den spelning som arrangerats för de invånare som vaccinerat sig. Så, dags för vädret. Det blir en klar kväll på de flesta håll och i samband med det så sjunker också temperaturen. Vi räknar med minusgrader i landets norra delar under natten, en bit ner över Svealand. Och norra delen av Götaland, sydsvenska höglandet, får räkna med enstaka plusgrader under natten och det är utbredd frost. Under morgondagen så får vi växlande molnighet upp emot 20 grader i söder. En del sol även i landets norra delar och mellan 10 och 15 grader här. Nästa sändning 18.00. Tack för oss.